Och så vill jag att du tar sista raden här. Ja, först är det ett A. Mm. Sen är ett M, tror jag. Mm. Fortsätt. Ja, sen kommer det ett B. Sen? Sen är det slut. Bra, just det. I ditt fall, Lars, så faktiskt vi kan vänta ytterligare ett år innan det blir aktuellt med glasögon. Det känns väl jättekul. Ja, skönt. Ja, bra. Då går vi till kassan och gör upp då, tycker jag. Då blir det 270 kronor, tack då. Ja. Blir det kort eller kontant? Ja, kort. Förlåt, lägg måste jag besvära. Självklart. Sådär. Är det gamla typen av körkort? Ja, jag ska byta till den mindre EU-standarden nästa år. Måste vara en av de sista som har den här gamla stora sorten. Ja. Är vi på slippen där då? Ja. Vill du ha penna? Nej, jag var här. Annars? Ah. Bra, och glöm inte kort och lägg här. Nej. Tack så mycket. Ha en bra dag. Ja, tack så mycket. Hej.